در هتل موارد شکایت. På hotellet klagomål. På hotellet klagomål. دوش کار نمی کند. Duschen fungerar inte. Duschen fungerar inte. آب گرم نمی آید. Det kommer inget varmvatten. Det kommer inget varmvatten. می توانید کسی را برای تعمیر آن بفرستید؟ Kan ni låta det repareras? Kan ni låta det repareras? اتاق تلفن ندارد. Det finns ingen telefon på rummet. Det finns ingen telefon på rummet. اتاق تلویزیون ندارد. Det finns ingen TV på rummet. Det finns ingen TV på rummet. اتاق بدون بالکن است. Rummet har ingen balkong. Rummet har ingen balkong. اتاق خیلی سر و صدا دارد. Rummet är för lyhört. Rummet är för lyhört. اتاق خیلی کوچک است. Rummet är för litet. Rummet är för litet. اتاق خیلی تاریک است. Rummet är för mörkt. Rummet är för mörkt. شوفاژ کار نمی کند. Uppvärmningen fungerar inte. Uppvärmningen fungerar inte. دستگاه تهویه کار نمی کند. Luftkonditioneringen fungerar inte. Luftkonditioneringen fungerar inte. تلویزیون خراب است. TV-apparaten är sönder. TV-apparaten är sönder. من از این خوشم نمی آید. Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det. این برای من خیلی گران است. Det är för dyrt. Det är för dyrt. چیز ارزانتری ندارید؟ Har ni något billigare? Har ni något billigare? در این نزدیکی خوابگاهی هست؟ Finns det något vandrarhem i närheten? Finns det något vandrarhem i närheten? در این نزدیکی پانسیون هست؟ Finns det något pensionat i närheten? Finns det något pensionat i närheten? در این نزدیکی رستوران هست؟ Finns det någon restaurang i närheten? Finns det någon restaurang i närheten?